Och välkommen till detta lite speciella inslaget och sändningen. För idag är det en stor grej som är på gång faktiskt. Vi har release party för GIG Sweden lärare. Woohoo! Och vi som sitter här idag, jag heter Rakel. Och Anna-Lena. Martina. Och vi ska alltså presentera en fantastisk nyhet. Vi har ju under lång tid haft en chattgrupp som heter GIG Sweden. Och där har det varit mycket adminfrågor. Det har varit väldigt mycket prat om teknik, administrativa frågor och massa stora diskussioner och många aktiva. Men vi är några stycken som har saknat den här diskussionen med just pedagogik. Hur gör lärare ute i klassrummet? Hur kan man använda verktygen på nya, smarta eller gamla sätt? Och nu har vi nu då startat upp GIG Sweden lärare, ett chattforum. Och det är det vi ska presentera idag. Ett litet forum där man som lärare kan få tips och hjälp och dela och ställa frågor och tipsa varandra. Så det ska bli väldigt spännande. Så nu ska vi ju presentera hur gör man då för att gå med i det här fantastiska nya forumet GIG Sweden lärare. Ja. Då tar vi nästa bild va? Då finns det lite olika sätt att gå med i det här. Så jag tänker dels så kommer vi att visa hur man kan klicka sig fram via vår hemsida på lite länkar. Och sen också hur man kan gå med genom att skanna två QR-koder. Men Martina, men, om du nu är en ny lärare här då och du ska gå med. Ja, vad hade jag gjort då? Ja, men jag hade, precis som du sa innan Anna-Lena, letat upp GIG Swedens webbplats faktiskt tror jag och klickat där. Men vi har ju lite olika saker att tänka på. Man måste ha rätt sorts Google-konto, eller hur? Ja, antingen ett privatkonto eller ett workspace-konto. Mm. Har man ett workspace-konto, det kan ju vara via sitt jobb till exempel, sin skola, kommun. Då behöver de tillåta att man får gå med i externa chatter. För den här chatten ligger ju liksom utanför våran skola eller kommun. Och om inte admin vet hur man ska göra så har vi en klickbar länk och en som man kan kopiera då. Så admin vet vart i inställningarna de kan ändra det här. Mm. Men det här med Gmail då? Hur hänger det ihop med chatten? Ja, det är det som gör att du behöver den för att kunna logga in på chatten och delta i de här diskussionerna. För man kan inte vara anonym där utan det står vem det är. Och då är det via ditt Google-konto. Mm. Så, ska vi köra igång? Ja. Ja, vi börjar med. Ja. Och vi kanske och börjar också Anna-Lena att om det är så att man tycker att det här hängde jag inte riktigt med på. Så kan man ju titta på det här om igen hur många gånger man vill. Ja, verkligen. Och man kan stanna filmen och spela fram och tillbaka och visa för andra också. Så det, gör det. Här då börjar vi på vår hemsida som vi hittar på gigsweden.se. Och där så högst upp i den här blå listen på sidan så finns det en knapp som det står gå med här. Och det är ett sätt att komma till en instruktion och den instruktionen vi kommer att visa här fast i den skriven i ett dokument då. Vi visar ju den i en presentation här men då följer man bara steg för steg där i den instruktionen. Och den instruktionen hittar man också om man går till den här gula listan där det står Spaces Chat. Och så klickar man det där det står GIG Sweden lärare då kommer man också till den instruktionen. Så det är steget efter att man har sett till att man är inloggad med ett Google-konto. Och då ser det ut så här. Man får en länk som man ska klicka på. Och när man har klickat på den. Då kommer man till en Google-grupp som Kim har startat. Och det är han som har gjort ett inlägg i den här Google-gruppen som vi alldeles strax ska klicka på. Men först måste man gå med i gruppen för att komma åt. Och då finns det en liten knapp med blå text. Gå med i grupp. Så då klickar man helt enkelt på den. Och då kommer det en
pop-up-ruta så man får klicka med i grupp en gång till. Och då den här smileyn är det, och där står det ditt namn och bild, den bilden du har på ditt Google-konto. Så då har man gjort klart första gå med. Och när vi då är här inne, då kan vi klicka på meddelandet som Kim har lagt in. Och skulle det vara så att man inte riktigt hittar det, så kan man gå i vänstermenyn där, så finns det konversationer, och klickar man där då kommer man hit till mejlet eller inlägget. Och när man klickar på det så öppnas det, och där finns det en till länk. Och när man klickar på den så kommer man då till Gmail, tror jag det är, som öppnas då, och då får man klicka på gå med där också. Och då kan det vara så att man behöver gå in på en dator och ställa in att man kan se chattgrupper i sin Gmail. Mm. Annars så kan man ju också ha chattgrupper i den här chattappen sidan som också finns på datorer och i telefonen med. Men då får man klicka gå med en gång till. Men när man har gjort det då, då kan man hitta i både chatt och Gmail det här som är rum och spaces. Samma, beror lite på vilket språk man har valt. Och då står det GEG Sweden lärare där med en liten flagga också. Och så klickar man, då öppnar man den här chatthistoriken, flödet. Och kan se, det är lite inlägg där som man kan läsa. Och sen är det bara att skriva på och delta. Gilla. Anna bara. Eller Martina, hur tror du att du klarar detta nu? Ja, men det tror jag. Det är några moment, men som sagt, vi har ju den här inspelningen så vi kan ta en titt på en extra gång om vi behöver. Så att, och det finns ju bra instruktioner på webbplatsen också. Men jag är ju lite så här nyfiken på vem kommer att bli vår första medlem utav oss själva. Det kan ju bli hur spännande som helst. Ja, och jag tänkte då, ska vi göra det lite lättare om man har en telefon bara, eller en läsplatta till exempel. Då kan det ju vara lite bökigt ibland att hitta in, men det man behöver förstå det är ju att ha Gmail-appen, och jag tycker det är lättast också att ha den här chat-appen, så blir det renare vad man tittar. Så att man behöver ha dem på telefonen. Mm. Och den chat-appen hittar man ju också på antingen på App Store eller på Google Play, och så hämtar man bara hem den och så har man den på sin telefon. Ja, och loggar in på den. Och där kan man ju också vara inloggad med flera konton. Bara växla precis mellan dem, ja. Mm. Ja, precis som i Gmail. Och då kan man ju istället för att klicka på första länken skanna QR-koden. Och då kommer man också till det här att man får klicka med att gå med i gruppen. Och gå med i gruppen en gång till. Och det här är liksom att gå med i de här grupperna. Det är för att de grupperna, om man är medlem där, så är de länkade till chattgruppen, så att man blir då, kan gå in i den. Annars behöver man bli inbjuden av oss. Men på det här viset så kan man gå in utan att någon av oss gör det här för var och en. Och sen tar man QR-kod nummer 2. Och då öppnas då Google Chat i läsaren i telefonen. Och så klickar man gå med där också. Och sen kan man se då längst ner i appen så finns den här lilla folksamlingen, eller vad det är, figurerna som står och har det trevligt ihop. Och när man klickar på den så kommer man och kan se de här grupperna då som är GEG Sweden-lärare i båda. Mm. Så det är två sätt att gå med. Mm. Spännande. Jättebra. Det finns ju jättemycket tips här också. Varför hade du mer, Anna-Lena eller Martina? Nej, men jag tänker det här med hur man gör inlägg och svarar på andra är ju lite viktigt. Så jag tänker att du hade något du vill säga där kring det, Rakel. Ja, men det är ju lite skillnad på hur man gör det på dator eller om man gör det på sin telefon. Och på datorn så är det ganska tydligt att om jag ser ett inlägg från Martina att det där låter roligt, det vill jag svara på. Då klickar man på inlägget och så svarar man i tråden som kommer upp på höger sida. På sin telefon så blir det ju lite mindre. Men tipset är att om du vill svara på någonting som någon annan har skrivit, så klicka på inlägget så kommer du direkt in i tråden. Då ser du vad alla andra har svarat eller vad alla andra har frågat. Och så följer man tråden där.
Så tipset är, ser du något intressant inlägg, klicka på det och skriv i tråden. Ja, då blir det ju enklare sen om man vill gå tillbaka och titta på någonting också. För då hittar man liksom huvudinlägget och sen kan man se kommentarer och diskussioner och följdfrågor i tråden. Det kan ju bli så att det blir olika ämnen. Om Martina har skrivit någonting om Google kalkylark som jag tycker är intressant. Men sen så kommer Anna-Lena har skrivit någonting om Google presentation där. Och så kanske man vill skriva i den tråden. Så att det finns mycket spännande att vara med. Och det här med att man kan formatera texten, att man kan göra fetstil på ett ämne så att man ser att det är en slags rubrik. Det kan ju vara bra att tänka på. Och är det så att man känner att det här var lite så, behöver mer tips, så kan vi ju återkomma om det i fler inlägg. Man kanske skriver ett tips, ett inlägg här med en fråga om hur man gör inlägg. Jättebra idé. Så det allra viktigaste är att bara gör ditt bästa att gå med i den här spaces, så kommer vi hjälpa er vidare sen. Ja. Det kommer att lösa sig. Och varför ska man då gå med i det här, Martina? Varför ska man gå med i Gig Sweden lärare? Nej, men det är ju som du sa lite inledningsvis, Rakel, att vi har ju velat få till ett forum för de pedagogiska frågorna kopplat till Googles tjänster. Och de frågorna har vi absolut haft i den andra chatten, den andra spaces. Men de har kanske försvunnit lite i flödet av alla administrativa ämnen. Så att nu får vi ett litet fredat utrymme för det, kan man väl säga. Så att vi ser fram emot att kunna sprida en massa tips till lärare med hjälp av våra nya medlemmar här. Och tipset är väl också att dela gärna den här filmen så att fler kan få gå med, visa QR-koderna och så hoppas vi att det ska bli ett forum där vi kan dela och hjälpa varandra och stötta och inspirera. Ja, och det här som du säger, bara gå in och fråga någonting, och inga frågor är dumma frågor. Nej. Det kan vara, jag har sett någonting, vad det var, kan vi tipsa mig? Mm. Ju fler vi blir, ju fler blir vi som kan bidra till att det här blir ett riktigt roligt forum. Och för mig är det ju sådär, min devis är att det finns ju inga dumma frågor heller. Ställer jag en sådär tokig fråga så är det alltid någon annan som tycker, åh vad bra, det fattar inte jag heller. Men det är ju så. Och att det alltid finns någonting nytt att lära av varandra. Nej, men jag ser fram emot detta jättemycket. Jag med. Och det finns ju faktiskt redan några inlägg här som vi har fuskat och startat upp. Så att ni som nu går in, titta på vad det är för trådar som finns innan eller starta en ny. Så kanske är det just du som tittar nu som blev vår första medlem. Det blir ju spännande. Så ska vi hälsa nu då? Är det partydags nu? Ja! Gig Sweden, lärare! Hurra! Så ses vi där och hoppas att vi kan få många roliga, spännande diskussioner och frågor och tips. Ja! Det här blir bra! Ja! Ses! Hej då! Hej då!